Om jag skulle beskriva mig själv med tre ord så skulle jag säga glad, positiv och energisk. Min första reaktion när jag fick reda på att jag var gravid var panik. För det var inte planerat. Och vi var väldigt nya i vår relation. Så det var en speciell känsla. Jag berättade för min kille att jag var gravid genom att springa hem från mitt kontor. För det var där jag tog min sticka. Och han låg i sängen. Och jag skrek, jag är gravid. I panik. Han blev tyst och tittade på mig. Sen sa han, jag vet ju vad jag vill. Jag hoppas att du vill samma. Det som skilde mig i graviditeterna var att jag var definitivt lugnare i den andra graviditeten. Och tyvärr så hann jag inte njuta lika mycket med den andra graviditeten för man har ett andra barn att fokusera på. Jag mådde under mina graviditeter faktiskt väldigt bra. Jag hade väldigt mycket när man har foglossning. Det var det enda. Och illamående fram till vecka kanske 14. Men utöver det så var det fantastiska graviditeter. Vi förberedde Oliver på hur han skulle bli storebror genom att prata väldigt mycket. Han var ju 3 år då, så han var ju väldigt medveten. Vi brukade visa lite bilder på hur det såg ut inne i min mage, att lillebror fanns i min mage. Så förberedde han på det sättet. Mitt absoluta favoritrecept eller mat som jag lagar, det är mina italienska köttbullar som är fyllda med ricotta och salvia i en sinnessjukt god tomatsås. Det bästa med att vara mamma är att få all den kärlek man får, ovillkorslös. Det mest utmanande med att vara mamma är att räcka till. Räcka till och kunna vara där så mycket som man vill vara. Om jag fick bjuda hem 4 personer på middag, vilka jag vill, så hade jag tagit mina mor- och farföräldrar som inte finns idag. För att jag hade velat att de skulle se mina barn nu börja gråta. Jag med. De hade jag velat. Den största skillnaden mellan 1 och 2 barn, det är 100% sömnen blir mindre och att man har mycket mindre tid för det ena barnet. Man hade ju alltid i världen sitta och läsa böcker och gosa och mysa, men nu är det ju 2 barn så den ena får mindre tid med den. Mitt bästa tips att få balans mellan jobb och familjeliv det är att ta vara på sig själv. Att man själv inte får, man måste komma i första hand, för mår inte du bra så kan inte familjen må bra heller. Så det är väldigt viktigt att du själv fokuserar på dig själv, att du mår bra. Sen kan du få de andra att må bra också. Synen på mammarollen har inte förändrats så jättemycket förutom att alla mammor är superwomans. Att man klarar av så mycket som man gör. För mamma är något speciellt för barnen. Det är oftast de går först till. Vad jag packade ner till BB-väskan som var helt onödigt var en toalettrulle. Alltså, jag fick tips om att man skulle ta ner en toalettrulle för det kunde vara hårt papper på sjukhuset. Så packade inte det. Gravid cravings hade jag absolut. Jag hade glass. Jag hatar söta saker. Jag hatar glass. Men när jag var gravid, alltså det fanns ett tipptopp glass. Jag åt nog 2 eller 3 om dagen. Och en kille åkte och köpte ett helt paket, alltså en kartong med tipptopp. Det är så jävla gott var det, men nu tycker jag inte alls om det. Mitt bästa relationstips under småbarnsåren är att ge varandra ensam tid och egen tid. Att man undrar varandra, att man får titta på saker själva. Det är min bästa tips. Det jag inte visste om föräldraskapet innan, som jag önskar att jag hade vetat, det är hur otroligt sårbar man är. Och hur mycket man skulle älska sina barn till döds. Att man själv kommer i sista hand något enormt. Min största dröm är att ha ett stort hus utanför stan där mina barn kan växa och få trivas och vara fyllda med kärlek. Min senaste förlossning med 3 ord är fantastiskt, smärtsamt och snabbt.
Oh, en fredagskväll för mig själv. Då sätter jag på en favoritserie. Har massa god mat, plockmat hemma. Mjukiskläder och spa hemma. Alltså bästa tipsen när barnen är ledsna vid lämning på förskolan, det är helt enkelt att förbereda dem redan innan, kvällen innan, timmarna innan. Bara, nu kommer jag lämna den förskolan, men jag kommer tillbaka. Mamma kommer alltid tillbaka, jag finns alltid här. Men du är det, man förbereder dem liksom så här, det är samma sak med att gå till tandläkare eller till läkare. Man förbereder långt tid innan med en spruta. Så länge de förstår vad som kommer hända, istället för att det ska bli en chock. Att man nästan så här inte pratar om det och sen lämnar, då blir det en chock. Men prata om det innan så brukar det bli mycket bättre. Mitt drömjobb som liten var att bli polis. Okej, tre saker jag måste ha i vårt kylskåp. Det är mini baby bell. Det är sådana röda ostar som är så sjukt goda. Jag måste ha mini morötter. Det är typ det godaste jag vet. Och snacksgurka. Alltså sådana här mini gurka som man äter. Mitt bästa mom-hack är att organisera barnens middagar på kvällarna i olika lådor. Så man har det klart. Så allting ligger i en låda i kylen. Och även lägga fram kläderna för hela veckan. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Så är allting klart. Vilka egenskaper för mina föräldrar som jag har tagit med mig i min egna föräldraskap. Det är absolut att kärleken. Och att göra saker själv har jag alltid fått göra. Bädda sängen själv, klä på mig själv. De har inte daltat med mig överhuvudtaget och på en väldigt fin kärleksnivå. Men det har gjort att jag har blivit väldigt självständig. Vågat mycket själv. Det jag gör främst när mina barn har somnat på kvällen, det är faktiskt att bara lägga mig i soffan och prata med min pojkvän. Om allt som har hänt under dagen och bara få njuta lite med honom. Det jag hoppas att mina barn tar med sig från sin barndom, det är att man ska vara snäll. Och man får aldrig vara elak eller slåss eller, och alla är lika värda. Det är vad de ska gå ut med. Och speciellt som pojkmamma så är det väldigt viktigt att de förstår kvinnor och hur kvinnor fungerar. Så de ska vara, prata känslor och vara väldigt fina pojkar. Alltså 100% nummer ett. Alltså jag vill verkligen att de ska njuta av mat precis som jag gör. Kunna gå på fina restauranger och de ska kunna bara njuta av att äta massa grönsaker. Och det är livet är ju mat. Så jag hoppas verkligen mat. Så faller vi för kallar.